Sigge och Alfredo i öknen. Då Alfredo, fy bubblan vad varmt det är här i öknen. 40 grader minst. Ja, om vi inte hittar vatten snart så dör vi ju. Titta, där är vatten! Vatten! Här kommer jag! Åh, vad skönt vatten! Vatten! Men, var tog vattnet vägen? Ja du Alfredo, det var en hägring. Denna gången säger jag inte fel. Nej, det är vatten! Vatten? Vatten! Ja du Alfredo, där är inget vatten, det är en hägring igen. Vatten! Vatten, vatten, vatten! Jag kastar mig i! Blub, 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 blub. Nej. Fy bubblan Alfredo, det var ju vatten. Alfredo, jag kommer. Jag skyndar mig allt jag kan. Alfredo, vänta på mig. Här var det hårt att gå. En mumie! Jag gick rätt in i fällan. Fy bubblan mumie!